Magnus Östman heter jag. Jobbar till vardags, åtminstone en stund till, på Volvo Lastvagnar. Jag är snart före detta anställd på Volvo Lastvagnar. Och tillsammans med Jonas så åker vi runt med den här föreställningen. Vi ska inte skriva någon jävla bok. Den föddes på Volvo Lastvagnar. Jag heter alltså Jonas Fröberg och är skådespelare och dramatiker, pjäsförfattare. Och jag gjorde ett AIS-projekt på Volvo Lastvagnar i arrangemang och Tilt, dåvarande Skådebanan i Strötarna. Och det var inte så uppskattat. Ja, du hade dina motgångar, det är klart. Men hur som helst så har det projektet lett till de texter som folk har skrivit och berättat för oss från industrin, som vi ska börja idag. Man kan tillägga är att det var ju ganska motigt för Jonas att göra det som man egentligen ville göra på Volvo Lastvagnar, men till slut så erbjöd han oss alla att skriva texter och skicka till honom anonymt, och då började det rulla. Och det kom in, jag tycker hur många texter som har kommit in anonymt, jag har inte koll på att det är jag en av dem som har varit med och skrivit texterna, men tack vare det erbjudandet som Jonas gav då liksom, så har det här överhuvudtaget blivit av. Så det är kul. Metodglida. Jag kommer som ny arbetsledare. Montör. Rör inte våra gruppindelningar. Det är vi tre som jobbar här och så är det de tre som jobbar där. Så funkar det. Alltså vi följer bil. Vi vet att du kan bryta detta. Det är din makt som arbetsledare. Men detta funkar. Alltså det kallas metodglida, att inte göra riktigt som man ska. Det är dåligt. Mina montörer, de kommer på att man inte behöver stå fast på en station och göra samma monotona arbetsuppgifter hela tiden. Man följer bilen över flera stationer. Och sen går man tillbaka och tar en ny lastbil. Och så roterar positionerna hela tiden, som i en liggande åtta lite grann. Alla får göra alla arbetsuppgifter. Och detta betyder mindre monotoni, det blir roligare, bättre ergonomi, mindre slitage på leder och ryggar, samt hör och häpna. Det visar sig vara effektivare. Fabrikschefen. De ska inte följa bil, de ska stå på sin station. Kollegorna bland arbetsledarna. Nej. Man ska stå fast på sin station och montera. Det är många yngre arbetsledare som är inne på att plisa chefen. Göra som kollegorna och sätta sig respekt hos montörerna. Alltså håll käften och stå på din station. Jag argumenterar för min sak. När det går, ibland vet jag att det är lönlöst. Men då säger jag, ja visst, ja men det är klart, jo visst, nej men så gör vi. Jag fixar det. Och sen när fabrikschefen kommer ett halvår senare och frågar, ja, men du sa ju att de skulle jobba fast på sin station. Jaha. Alltså var det så du menade? Ja. Men nu visade det ju sig att detta var mer effektivt. Alltså det är väl bra. Alltså det viktigaste är väl ändå resultatet. Effektiviteten. För detta var ju ändå din idé från början. Svårt att säga emot då. Det ligger och kokar där under ytan hela tiden. Allt det man inte uttrycker, alla känslor och tankar. Jag håller garden här uppe hela tiden. Jag kan säkert inte vara ensam bland 2500 workers. Förutom när jag är med dem som jag vet verkligen vill se mig för den jag är. Den jag vill vara. Grejen är egentligen att inte spara på skiten. Den kommer alltid ut någonstans. Gnäll. Frustration. Fylla. Att få uttrycka sig hela tiden. Att få vara en människa på jobbet. Då funkar det inte att ha en arbetsledare som tycker att det värsta som finns. Det värsta som finns, det är att ha ett medarbetarsamtal.
Men det är givetvis vårt eget ansvar att lätta på hjärtat. Vi är på jobbet 9 timmar om dagen, i bunkern, fängelset. Det är lika bra att se till att man har det gött. Men då krävs det att alla tänker likadant. Svårt på 2500 att det är någon jävel som hellre attackerar. Hellre än att säga sin ärliga tanke eller sin ärliga känsla. Så vi kör på med garden här uppe högt, som en kickboxer på K1. Och så på med ett fint led utanför det, för att ha en god stämning på arbetsplatsen. Volvo tar